Under tisdagen hölls ett seminarium i riksdagens första kammarsal om det hat och hot dragqueens fått motta när de läser sagor för barn på landets bibliotek. Initiativtagare var liberalen och oppositionsborgarrådet Jan Jönsson som själv mottagit hat och hot när han klätt ut sig till dragqueen. I panelen medverkade bland annat teatersällskapet Bland drakar och dragqueens, riksdagens HBTQI-nätverk samt Civil Rights Defenders. Inför arrangemanget var Jönsson tydlig med att seminariet handlar om en markering mot Sverigedemokraterna. Liberalen och oppositionsborgarrådet Jan Jönsson, han pratade ju på ett seminarium här nyligen där han tog upp att Sverigedemokrater ligger bakom en del hat och hot mot drag queens. Hur ser du det? Ja, precis. Då är ju ett seminarium här i riksdagen som personer från Liberalerna och Miljöpartiet som bakom där man pratade om den här frågan med drag queens, sagostund och liknande, där man också hade drag queens på plats. Så jag fick ju känslan av det här evenemanget hade udden riktad mot Sverigedemokraterna bland annat, och därför var jag och några av mina riksdagskollegor här från Sverigedemokraterna för att höra lite på det här. Man framförde ju bland annat kritik mot att det kommit hat och hot från vissa SD-politiker. Hur ser du på det? Jo, precis. Jag hörde att man tog upp det. Det är klart att en del av de sakerna som togs upp som hat var ju extremt osmakliga och trevliga och fulla meddelanden. Och det är såklart någonting som vi som skapar på något sätt. Men det som jag tycker blir problem i det här, det är ju när man blandar ihop då, hot och rent olagliga saker med relevant och en sansad kritik om man skattar pengar går till att man ska in och normbryta bland barn. För det är ändå det det handlar om. Så säger man ju själv att man vill bryta normer och så vidare. Jag är inte säker på att alla föräldrar vill att hela skattepengar ska gå till att bryta normer och ställa sig på olika sätt. Och sen, inte kanske just för Draken och Drag Queens, de är inte jag insatt i speciellt just det här Drag Queen-gänget. Men det finns ju flera fall där det har varit en sexualiserande kontext också som det har förekommit i där. Där man har olika namn som man spelar på sexuella saker, Drag Queens till exempel. Och sådär. Och det har ju en del reagerat på i debatten. Och från Sverigedemokraterna så måste vi kunna framföra en kritik då om att skattebetalarnas pengar går till den typen av saker. Det tycker jag är helt på sin plats att kunna göra. Hittills har Bland drakar och drag queens polisanmält 106 personer för hot, hat och trakasserier som de har blivit utsatta för, varav 5 av dessa varit aktiva SD-politiker. Under seminariet höll dragqueen-artisten Inga Tvivel en sagostund för alla besökare om just hat och hot. Det var en gång 2 troll som hette Hat och Hot. De bodde i en by med glittrande finger mitt emot. Konceptet med dragshow-artister som läser sagor för barn kommer från början från USA. 2017 började Bland drakar och dragqueens med en svensk variant. Ja, det handlar om kulturens frihet och det hat och hot som en del artister, dragartister, utsätts för när de har olika event runt om i Sverige. Jag tycker att det har gått alldeles för långt och det är allvarliga hot som också nu har polisanmält. Så det ville vi belysa här. Det har ju riktats kritik mot den här typen av arrangemang. Vad har den kritiken bestått i, ser du? Ja, jag delar ju inte den kritiken. Jag tycker de här typen av arrangemang är trevliga och bra. Jag gick själv när mina barn var små på olika sagostunder. Det är väldigt lustfyllt och roligt att få lyssna på sagor och höra skådespelare som har fina kläder på sig berätta. Så att jag förstår inte kritiken. De som inte gillar det här kan låta gå. Och vi hade en panel här. Fanns det någon kritisk röst i den panelen? Ja, det var ju jättemycket kritik mot att det här får fortgå med hat och hot. Och det måste ju tas på största allvar.